Ja, då sitter vi här i stugan igen och en brasa kanske hörs lite i bakgrunden. Det är november och vad är det som händer den 18 november? Jo, men då släpper ju MSB sin nya broschyr om event nej, vänta nu. Ifall kris, vad heter det? Ifall krisen eller kriget kommer. Ja, eller ifall krisen eller kriget kommer. Ja, och det är så spännande i år för att de har ju lagt till lite nytt i själva broschyren. På sidan 17 under hemberedskapet där det är mat så finns det ett litet utropstecken där det står så här: ta vara på frukt och bär. Odla sånt som är ätbart i din trädgård, på din balkong eller fönsterbräda. Äntligen! Ja. Ja, så säger jag bara äntligen. Hej och välkommen till Självhushållningssystrar. Jaha, det var ett tag sedan vi var här, men vi har ju en hel del att berätta om istället. Det har vi. Vad ska vi börja med då? Ja, men sist när vi pratade så var det väldigt mycket om ogräs och att vi var sugna på grisar och sånt. Och det var precis i rappet på att vi skulle börja planera inför höstmarknaden som vi har i närliggande by. Ja, så vi skulle igång och börja sälja våra grönsaker. Och nytt för i år, eller nytt och nytt, ett vinnande koncept som vi körde ännu bredare, det var ju färdiga paket till kunderna. För vi har ju försökt att köra lite kiloprisförsäljning och det tog alldeles för mycket jobb, alltså det var svårhanterat. Så vi gjorde jättemycket färdiga paket. Ja, och det var ju vilket vinnande koncept. Folk, de tyckte det var så lätt att bara plocka ner färdiga påsar med ett pris och ett innehåll och en mängd som var färdigt. Det funkade superbra. Och hur mycket fick vi med oss hem, Sofie? Ingenting. Nej, det var tomt. Det var helt otroligt. Och det gick ju bara ett raff. Och nej, men det var ju så lyckat. Mm. Det var ju första gången jag var med på marknaden också. Ja, fick du blodad tanner då, Sofie? Ja, det fick jag. Det var jättekul bara. Nej, och vi tyckte ju att vi hade tagit med mycket grejer. Det var inte riktigt samma saker som vi brukar ha med. För vi hade ju inga, till exempel Halloweenpumpor den här gången. Hade vi inte. Ingen squash, men vi hade ju med lite annat. Vi hade med päron, mer gurka, vi hade med lite tomater, mer lök, vitlök och sånt hade vi med också. Gullök och rödlök. Och det var ju verkligen de vi hade i färdiga koncept. Vi hade med fler kålhuvud hade vi med. Ja, men vi hade ingen brysselkål med. Det var de frågade efter dem. Ja. Mycket grönkål hade vi ju med oss. Ja. Men vi saknade ju, ja men det var ju pumporna, purjolök, krondill hade vi med oss. Ja, vi hade med krondill. Nej, det har vi inte haft innan. Och den var det ju hårt drag efter, för det var ju många som inte fick tag på. Men annars så var det ju jättestor efterfrågan på potatis. Och det hade vi inte med så himla mycket. Nej, för det har vi ju något att erkänna. Vilken tabbe vi har gjort i år. Och den gör vi ju inte om. Men jag tänker att det bra med det här är att vi lär oss. För ett år med kris, då behöver vi inte hålla på att lära oss. Nej, men grejen är ju den att i början av nästa år så kommer vi behöva köpa våran potatis i mataffärerna. Ja, alltså det är så sorgligt. Jag har ju städat i jordkällan, så att det är bara två hinkar med mjöl kvar. Men vad mer fast, antar jag. Och det är ju för att vi fick ju ingen potatis i år. Vi bytte ju ställe. Vi flyttade ju potatisen ifrån familjeodlingen till en hyfsat närliggande åker ändå. Den är ju inom ett stenkast bort bara. Ja, man ser den härifrån, gör man. Och det blev ingen bra yta. Det tog sig inte, alltså det såg jättefint ut med blasten alltihopa. Men det blev ingen potatis under. Vågar vi säga om varför det blev så? Alltså vi gjorde en tabbe igen. Vi lärde oss att när vi kör med jordfräsen innan och kuppar det och det blir luftig och fin jord, så har vi haft jättefin potatis under det.
Det gjorde vi inte i år. Nej. Vi räknade fel på utsädet. Ja. Vi tänkte inte på att vi faktiskt satte en omgång till förra, var det förra året eller året innan? Ja, vi fick vi fick känd över allting, så vi satte ju utav vårt eget förra året. Det gjorde vi inte i år, och det har vi glömde vi helt bort när vi fixade med nysådet. Så vi satte ju väldigt mycket mindre egentligen. Knölarna var också mycket större än vad de har varit tidigare år. Så antalet knölar emot antal kilo stämde inte heller överens med Vi fick ju färre planter för att knölarna var så stora. Vi testade ju att dela, och det gick ju superbra. Ja, för det såg man ju en skillnad på, kan inte jag. Nej, det syntes inte alls att vi... Men vi hade behövt göra det kanske på all sätt potatis, men vi gjorde ju inte det för att vi förstod inte att vi hade... sån betydelse. Ja, vi vågade ju egentligen inte, för vi hade inte gjort det på det viset innan. Nej. Vi litar inte på våra förfäder har gjort. Nej, så att det är ju en riktig dundertabbe att vi har så otroligt lite potatis i år på grund av att vi inte gjorde rätt från början. Och vi kommer ju flytta potatisen igen till nästa säsong. Är det bestämt att den ska vara hemma hos dig nu, Helen? Ja, det tror jag. Men att det blir så det blir precis utanför, och alltså då har jag en annan möjlighet att se över det och vattna det. Däremot det som har varit skitbra i år är att pappa har ju skött kupningen helt galant. Det har gått jättebra med kupningen. Han har ju åkt förbi också på ett helt annat sätt nu. Ja, man ser ju den. Den har inte varit långt in på en åker, utan den har varit i utkanten av en åker nära vägen, så varje gång han har åkt förbi för att kolla till djuren eller någonting, då har han ju sett liksom att nu är det dags igen. Ja, men det tänkte jag på, även om han kupade så himla bra, så eftersom det var så hårt i backen där, så syntes det på några plantor att potatisen hade tryckts upp ur där blasten hade varit. Och det var ju även den mjöliga potatisen. Ja, precis. Men apropå mögel, så fick vi ju potatisblad mögel i år igen. Men jag utan tror jag inte, att det har inte drabbat knölen. För det hade vi ju sett redan nu. För den är jättefin som den är i. Men det är ju också en stor anledning till att vi får byta plats i år igen då. För att här på familjeodlingen har vi inte haft 4 år utan potatis helt och hållet än väl. Nej, det är bara 1 år ju. Men så nu får vi flytta då igen. Ja, sen är det ju liksom vi vill väl flytta runt den på andra ställen ett tag till. Det jag tänkte på är att den platsen de var på senast nu, det märktes ju att det var så mycket mer sten. Det heter nyodlingen av en orsak. Det är verkligen inte så rensat på sten. Det var supermycket sten jämfört med annars. Så det är väl också lite planen att plocka av lite sten. Där vi sätter potatisen till nästa år. Och sen men har vi tur så har det ju redan suttit potatis många gånger på den platsen där den hamnar nu. Med tanke på att farmor och farfar alltid odlat potatis. Det har varit potatis på. Så då tänker jag att det kanske är väldigt bra plockat med sten. Ja, jag försöker tänka efter hur det sett ut där när pappa vänt på jorden. Men alltså, ja, det är svårt att säga. Men det, som sagt, vad målet blir ju nästa. Vi måste ju tröka ner. Det ska ju vara fullt i våra bingar. Hellre att vi kastar på våren än att vi står utan. Ja, och sen att efterfrågan att köpa potatis av oss ändå har varit lite större. Så vi får inte vara rädda för att odla för mycket för att vi kan sälja också. I sådana fall. Ja, jag tänker inte bara så. Alltså, vi kanske är de som står med utsäde plötsligt då. Om det blir ett skitår för att vi har så himla överflöd. Alltså, det blir ju också en form av beredskap med. Emot andra. Men så det är ju en tråkig lärdom. Men ändå nyttig i det här läget. Ja, men det är ju det vi tänker har blivit så viktigt. Alltså för att sånt vill man ju inte lära sig när det verkligen behövs. Nej, precis. Nej, för nu finns det inte så mycket potatis. Och även om vi hade en del mjölig innan, så hade vi oturen att det är världens musår i år också. Så att de har tagit en del. Men det ska vi prata mer om en annan gång. Men vi har ju faktiskt mer grejer i vår jordkällare i år än bara potatis.
vi har mer grejer än vad vi hade förra året. Jag och Elin har ju hängt upp kol i jordkällaren. Rikligt med kol blev det i år, och fina huvuden blev det ju med. Ja, vitkålshuvuden är det. Ja, något rödkål också. Ja, rödkål. Spetskål? Någon spetskål hängde vi in. Och det var ju den här Kalibos. Sa vi att den heter så? Jag tror den var så, ja. Men jag vet att jag också pratade... Ja, nu måste jag bara... Jag filmade det här när Sofia och jag skördade och hängde in där. Men det ligger ju som medlemsinnehåll på min YouTube-kanal. Så att, och där får man veta om sorterna också på YouTube-kanalen. Men i den videon i alla fall pratar jag om, och det kan jag liksom berätta här också, att Kalibos är en av dem som är jättebra att lagra i landet när det håller sig jämn temperatur. Då klarar den, är det inte svajigt med regnigt och vet du, att det går från liksom kallt till varmt hela tiden, så är det alltså, den jättebra att lagra i landet. Men den verkar också vara väldigt bra att lagra i jordkällan. För det huvudet vi har är fint fortfarande. Men om man vill lära sig mer då, kan man... Bli medlem på min, på min YouTube-kanal. Ja, det kan man. Man kan tyvärr inte bli det genom mobilen, utan man måste gå in på min YouTube-kanal genom en dator. Och så ser man, om man trycker in på min kanal, så står det med en tydlig knapp att bli medlem där. Så kan man hänga med oss där inne, för att det blir ju liksom medlemsinnehåll som handlar om familjeodlingen och våra lagringssätt. Och bland annat att man ser oss systrar också. Ja, där, ja, men, alltså. Ja, så det brukar nästan bli så att ni är med där. Och det är ju så med de andra videorna också. Där i kan ni ju med se hela familjeodlingens historia är ju med där på. Så det är bara att följa på. På tal om lagring av kol, idag är det ju den 9 november och vi har ju varit en del på odlingen. Det står ju några små vitkålshuvuden här ute som fortfarande är fina. Och då har vi ju, eller här har det ju varit frost några nätter till och från. Ja, upp till 5 minusgrader. Ja, och sen är det väl, det är ju inget kolnät över, och rådjuren går ju riktigt hårt åt alltihopa. Svårt med det här med lagring med kol, för ibland så är det ju lättare att behålla dem ute för att förlänga lagringssäsongen, eller alltså tiden. Som ett sånt här år då, om vi ska jämföra med förra året, så hade vi full vinter vid det här laget. Det var ju det, alltså vi fick ju den så tidigt och det var så kallt länge. Så att ett sånt här år nu, vad man ser till nu i november, så hade ju vi kunnat vänta, Sofie. Absolut. Men det är ju det som är så svårt. Står man där liksom 2 dagar innan det ska bli smällkallt och massa snö, och hinner man med då? Fördelen av året är ju färdigt inne i jordkällan, på sättet vi vill lagra det på. Det är ju inte bara snön som gör att vi kanske blir stressade och får ta skörden, det är även mörkret. Vi har inte lika många timmar på dagen och få in det, och nu då med tanke på att rådjuren också kommer att äta någonting, vi vet inte om grisarna skulle hitta hit heller. Så det, nej, och så den planen framåt med att förbereda marken. Vi vill ju skörda av allting på ett annat, alltså vi är lite mer stressade med att skörda av, just för att vi återigen i år då vill både låta brorsan köra med kultivatorn, typ riva upp rötterna, och sen ska det plöjas också, och då kan vi inte ha en skörd som står kvar, utan vi vill ju ha hela ytan och börja om från noll igen, just för att, som vi pratade om i förra avsnittet av podden, försöka bekämpa ogräset på ett helt annat sätt. Men har du, Elin, fortfarande kolhuven kvar här i din trädgård, eller var det alla de vi hängde? Nej, vi plockar, jag har några små bara. Men det är samma med dem. De blev liksom inte, jag testade och sådde en senare period några huvuden, men det hann liksom inte med i år att utveckla sig, så de är ju, ja, det är inte lönt att ta in någonting med måltiden. Nej, och det är ju rätt märkligt, för alltså vi hade ju uppemot 29 grader varmt fortfarande sent i september i år. Det har ju varit alltså det är, vädret ändrar sig väldigt mycket, och det går inte förutspå hur alltså, det ska man vara. Jag tycker att det borde bli gynnat också med all den
nederbörden vi haft också, ja, att det borde växa och bli. Men vi sa ju där när vi gick och skördade vitkålen att oj, här hade vi behövt vattna. Ja, det måste vara med det känns ju jättekonstigt att vi vet ju att det har regnat så pass mycket, men ändå så kände vi där liksom att vi hade behövt vattna. Något som vi har märkt också är ju att vi har varit för dåliga på gödsla i år. Men jag tror det är att vi har sett att ogräset växer, inte kunnat ta tag i det riktigt, och då har det inte blivit att vi har tagit tag i gödslingen heller. För vi vill inte gödsla ogräset. Nej, precis. Lite så faktiskt. Men det är det. Vi har ju, vi hoppas ju på den här julhackan vi har. Ja, det måste vi berätta om. Pengarna från försäljningen på höstmarknaden gick ju till en julhacka från Lyckos för redskap. Vi köpte den via fröbanken. Ja, vad vi är ju så nöjda med fröbanken. Ja. Det är ju fröna är ju därifrån så. Ja. Och då köpte vi ju julhackan med dels det här hjärna. Det ingår ju något rensjärn på den. Det var en plog. Vi valde den som ser ut som en plog. Det finns ett kupaggregat som är som en halv plog också. Men vi tog den som är riktig plog. Och sen ett, en renshalv valde vi till. Och sen har vi även köpt några vanliga såna här ogräsjärn som man sätter på ett vanligt skaft. Ja, bara. De har ju verkligen varit mest effektiva. Ja. Och då, vi har valt de minsta storlekarna där de bara är 6 cm på bredden och 10 cm på bredden, bara för att man ska komma nära, komma åt. Ja. Och rensa bland plantorna. Så det gäller att få jorden luckor igen och gå på ogräset på ett helt annat vis. Och tänka på ergonomin. Gör det med. Ja, men gud, alltså man blir, jag blir mer och mer pepp för varje år. Det känns som vi har mer nya planer och mer strategi. Alltså för att få, och man vill lära oss ju saker hela tiden också som gör att vi får nya strategier baserat på den nya kunskapen vi har. Det enda som kanske inte blev som vi tänkte var ju att vi hade hoppats kunna både gödsla och göra färdigt bäddar och grejer och plocka sten och vad heter det, hade någon plan på att sålla bäddarna och sånt, men det blir ju liksom förskjutet ändå. Ja. Efter, jag vet inte om vi ska lyckas harva i höst. Vad får vi för väder? Kanske är en torr vinter. Ja. Men kanske man kan stå här och traggla lite. Nej, det är jättesvårt att säga om det. Ska vi prata om lite mer skörd? Vi har ju skördat något otroligt med morötter. Ja, och det blev ju rekordår. Men det är ju också för att vi hade en annan strategi med hur vi skulle så. Ja, vi sålde tätare och vi sålde mer av allt. Och på morötterna märks ju detta jättetydligt. Och vi har ju haft höstmorot Autumn King och sommarmorot Berlikum. Ja. Och ingen av dem har vi gallrat mer än det som vi har låtit barnen springa och ta eller som vi själva har skördat under tiden. Men inte någon gallring för gallrandets skull. Och jag anser att vi har fått jättebra utdelning för att inte lägga någon tid på gallring. Det enda vi sa när vi höll på att skörda morötterna, det var ju när vi har gått med den här zoommaskinen. Det är att vi kanske gick lite, en eller två gånger för många gånger. Man går ju med den här zoommaskinen fram och tillbaka i samma spår. Och det kanske hände att man gick en gång eller två gånger för mycket. Och så blev det lite för mycket. Det hade man nog kunnat... Skicka. Men var inte det för vi blev rädda från tidigare då, att vi helt plötsligt hade några meter det inte var morötter? Ja, precis. Men det har det ju inte varit, tänker jag. Ja. Så, ja. Nej, och sen, vi hade ju ett överflöd av fröer och vi ville göra slut på fröerna. Men vi kanske skulle ha tänkt mer rader ändå. Men då när vi satte morötterna så hade ju inte morötterna mer yta och det fanns en plan för hela odlingen. Så då tyckte vi inte att vi hade yta. Men sen blev det ju inte, det var en hel bädd som det inte blev något sått på alls. För det var tanken att det skulle bli dill där. Det fanns inget behov av det. Och sen det här att vi aldrig kom till med några pumper eller bönor eller ärtor. Det gjorde ju att det var en jättestor yta som låg i träda i år. Där vi inte satte någonting. Där man rent hypotetiskt hade kunnat peta ner mer morötter om vi hade velat. Men nu valde vi ju strategin och så mycket i raderna. Och det gick, men det kanske inte var optimalt, men det gick
och slutresultatet blev en rekordskörd för oss. Men det var lite tajta. Det är mycket men, smått. Men, ja, det men är liksom, jag är imponerad. De är raka. Det är ju inte så, det är väldigt få som har snirklat sig runt varandra. Och de, när man drar upp dem så är det massa raka morötter. Alltså, det är ett knippe. Kärleksmorötter. Ja, jättefå kärleks. Ja. Alltså, det är imponerande. Båda sorterna fungerar så bra i det. Så, alltså, du kan låta bli dem. Mm. Det blir liksom inte kaos. Nej. Och nu då så blir det ju spännande framåt att se hur vi kan lagra dem. Och hur länge vi kommer ha fräscha morötter. Jag har ju för första gången tagit hem 2 stora lådor. En med sommarmorötter och en med vintermorötter. Och stoppat in i min jordkällare. Och jag tänker inte göra något särskilt med dem alls. Utan jag har tagit de här backarna och bara ställt in i varsin trähylla. För att se hur det funkar. Att inte lägga någon energi på det alls mer än att mussäkra det då. Jag ska inte täcka med någon sand, inte gräva ner dem i någonting och se hur länge har vi fräscha morötter och skilja på sommarmorötterna och höstmorötterna. Jag kommer med flit då alltså plocka sommarmorötterna först av förståeliga skäl. Men det ska bli jätteintressant att se hur det blir. Ja, minnen från jordkällan vi har på med så vi hade ju dem fritt liggande i kärl. Alltså korgar och kärl. Och de var höll länge. Sen vet jag att jag har en video när jag plockar ut jättefina morötter i maj. Men då var det året vi körde några sandlådor. Men hur länge vi hade morötter i år? Det måste vara till mars, tror jag. Mars, början av april. När man ändå ligger helt öppna. Och det är ju verkligen det räcker helt okej. Jättelänge. Ja. Ja. Så istället för att äta potatis i år så ska vi äta morötter. Det blir en morotstuvning. Ja, vi ska äta stuvade morötter, rårivna morötter, morotssoppa, morotsbröd, morotskaka. Vi kommer se ut som USAs nya president i urtonen innan det här. Som kan ställa till det i omvärldsläget. Vi inledde ju podden med att berätta om att MSB börjar skicka ut sin nya folder här nu den 18 november. Den finns redan tillgänglig på MSB om man vill ladda ner den. Men det vi tycker är jätteintressant är just det här att nu tar de upp odlingen som en punkt i detta. Ja, det är ju skitbra att de gör det nu, men det är ju... Vi tycker att det är för sent. Ja, vi tycker ju det är för sent. Men det är ju för att vi är glada att det är med. Vi är ju, alltså, om man förstår ju att, vad var det? Det var om luftangrepp. Ja, och det, då måste man ju förstå att man måste börja. Har man inte börjat sin beredskap eller sin odling? Man kan inte leva i förnekelsen över att hela våra totalförsvar hänger på att vi klarar oss själva så länge man inte har något underliggande problem med gammal eller har något så här. Du måste vara förberedd. Och det är inte frågan om, som vi pratade om i ett av våra första avsnitt där vi tar upp mycket av det här. Det är inte frågan om att vi tror att det blir krig i Sverige. Du ska klara, alltså se på alla stormar som börjar hända, alla översvämningar som börjar hända. Löser du dricksvatten om det blir en översvämning som förstör ditt dricksvatten? Löser du värme och skydd om det är strömavbrott en längre tid? Liksom? Det är de grejerna man måste tänka på. Det var jätteintressant, på radion idag pratade de ju om fjärrvärmesystem. Att Ryssland håller på att slå ut Ukrainas fjärrvärmesystem för att nu inför vinter så ska civilbefolkningen frysa, alltså tappa gnistan. Och nu då så har de börjat här i Sverige med att de måste se över hur det ligger till med våra fjärrvärmesystem. Jag tänker att det är ju säkert så här datastyrt. En hackerattack så kanske det går åt pipan med fjärrvärmen. Då är det inte så roligt att sitta där och frysa bara för att man inte har extra kläder, filter och värmeljus hemma. Men det var så intressant om vi intervjuade den. Nu kommer inte jag ihåg vad det var fjärrvärmesystemet, men han sa ju att flis, alltså det att bränna finns ju på lager. Men då är det att det ska drivas helt plötsligt med diesel. Alltså när det inte finns el och det, eller om det blir utslaget.
Och då var jag så här, ja men då måste det ju finnas diesel. Det lät ju inte precis som om de hade ett lager av diesel som ska gå och bruka vid en sån här kris då. Så det, är ju det, det blir så fel, det är ju där som blir så viktigt. Det gäller liksom inte bara maten, att vi måste ju börja laga så mycket annat. Ja, och så just det att man kanske ska tänka, man ska inte tänka krisen i form av krig. Ja. Tänk krisen så enkelt som ha lite extra mat hemma ifall helt plötsligt bilen får en punktering som du inte löser och lagar så du inte kan åka och handla just den dagen. Då är det rätt skönt att ha hemma. Ha lite extra vatten ifall det blir den där vattenläckan längre ner på gatan för att det fryser sönder. Ja, men det gäller ju typ allt. Ja. Ja, men alltså gör, ja, men nu toalettpappret, men alltså vad gör det? Och bunkra lite extra av allting. Mm. Så är det ju. Men så vi är ju väldigt glada över att det då står att man ska odla lite mera. Ja, och det är det vi har satsat på. Ja, men det är det jag tänker vi tar med oss och drar igång liksom drar igång podden igen. Alltså så ska vi inspirerande och försöka väcka odlingslusten och beredskapslusten hos fler av våra lyssnare och nya lyssnare som kommer in. Ja, och så att det finns en matberedskap i form av odling och odlingskunskap på många platser. Bara en sån enkel grej om du bor i lägenhet att du kanske odlar lite i fönstret eller i en kruka på balkongen för men det räcker att få lite extra potatis bara för att förstå vad som hänger ihop. Oj, nu torkar den ut eller nu blev det jätte nu har jag skött vattningen och nu har jag jätterätt näring. Alltså det är ju, det behövs inte mycket för att förstå hela cirkeln, ja. Nej, bara odla lite bladgrönt, ge mer kunskaper än alltså ljusets påverkan, värme, kyla, för mycket vatten, för lite vatten, skadedjur, allt möjligt. Det där är sånt som du kan ta med dig vidare sen. Ja, men som ett sånt här, ja men det har ju vi varit duktiga i år. Vi har ju lagat jättemycket äpplen. Ett sånt här äppelår liksom blir liksom lite säkrare på den delen då. Just att det var så här, plocka bär och det. Att när det är ett blåbär så börja testa det. När det finns tillgång svampår och så. Vi har plockat mer frukt i år än vad vi någonsin har gjort. Tänker jag. Ja, det tror jag. Vad bär med va? Ja, lingon plockade vi så att det räcker att bli. Alltså, blåbär gick ju inte. Ja, men det är... jo, vi gjorde ni något. Ni var nog iväg. Vi var iväg och plockade. Ja, men jag missade den. Du missade blåbär. Och hallon missade ju jag i år. Ja. Men det var inte så mycket hallon att hitta. Nej, jag och Elin var ute och levde efter de här kalhyggarna där de ska ha kommit. Mm. Ja, vi hade något bra ju. Ja. Vi hade skön. Ja. Men det var ju, det var ju svårt att återkomma. Ja, det, liksom, det blev slut. Alltså, vi gick över, lappade över på något annat som var viktigare att prioritera än att hinna med hallonen. Men det är svårt att hitta liksom bra. När man har väl hittat ett bra hallonställe så är det ju inte säkert att det är lika bra avkastning nästa år. Nej, det kan svänga fort. Fick vi tag på lite nya hallonplanta? Ja, det står några i tunnväxthuset. Ja. För vi är på gång och försöker bygga upp någon form av bärsäkerhet här på familjeodlingen också. I form av, och så, det är ju samma sak, lite fleråriga växter som är på familjeodlingen. Vi har ju sparris och jordärtskocka gör vi ett omtag med. För att få lite perent utöver jordgubbarna eller så då. Vi ska ha mer jordgubbar också. För det vi tänker med hallon och alltså bär överlag, det är ju att det är så lätt att omvandla det till sylt. Mm. Som gör att såna här grejer som gröt och alltså sylt är ett väldigt smidigt, lättlagrat pålägg i händelse av kris. Mm. Som gör att den där brödmackan som du har gjort på vatten och mjöl blir gudomligt god. Mm. Det är samma sak, honung. Kommer ni ihåg när vi var små och stekte de här bröden som bara var gjorda utav vatten och mjöl i stekpanna. Ja, pyttelite salt. Och så hade vi antingen smör eller honung på. Alltså, det kommer inte ihåg, men kan inte det? Vi hade vanliga honungsmackor med. Det var ju pappa som lärde oss, men
Och det är ju som du säger, det är ju så, ger ju liksom det där extra. Ja, för att ställa dig och lära dig att göra en ost och ysta till en ost. Eller få till en skinka i händelse av kris. Eller stoppa en korv för att få det där liksom pålägget. Den är inte så smidig. Men lite sylt på mackan, honung på mackan. Mm. Det kan vara det där, för att det kanske du har hunnit göra innan krisen. Och så är det så extremt bra hållbarhet på det rätt lagrat. Så du har det när krisen kommer. Ja, men bara mörkt inne i skafferiet. Eller vilken... Ja, men om man gör på det sättet som jag gör med veckor, så är det ju... De ska ju burkarna ska ju inte frysa. Nej. Och de ska inte stå i direkt solljus. Annars kan du liksom ha dem mörkt. Vad som helst. Du kan ha dem i jordkällaren, du kan ha dem i matkällaren, du kan ha dem på en hylla i köket. Under sängen i lådan. Ja, nej, men i ett skåp, i skafferi. De är helt, det är helt suveränt. I kökssoffan är det många som har ett beredskapslager. Bara liksom de inte fryser eller det står sol, alltså det blir södersol rakt på dem. Så. Jag har ju lådvis i min jordkällare. Jag stänger in, det är så konstigt, jag har ju mördarsniglar och spindlar och allsköns bröt i min jordkällare. Så att jag stänger in alla syltburkar och sånt i plastlådor för att kunna hålla dem fräschare. Men inte det är bra för rosten? Alltså när det, för du använder sådana här om att det kan, en del kan ju liksom börja bryta ner locken om det är fel väta i jordkällan. Att hela odlingssäsongen är slut. Då börjar vi. Nu börjar vi om. Ah. Det här ska bli skitpeppigt nu att börja. Vi planerar ju hela nästa år då med odlingen. Och det är dags att beställa. Börja planera på att beställa alla frö. Och vi måste ju sätta oss och planera här igen. Ja. Gör lite om hur vi tänker att vad vi ska, odlas var. Och vilken sort och... Vilka fröer och vilka... Ja. Vi måste inventera vilka fröer vi har och beställa nya. Och inom bara någon månads tid så är det dags att peta ner första chilifröerna och paprikafröerna. Men vi har ju pepp, Sofie. Vi pratade ju om att vi ska starta extra. För jag vet att jag har pratat varmt om att inte stressa igång. Eller så här, ta det lugnt ibland i perioder. Men i år är jag skitsugen på att verkligen ha ett år där jag försöker lappa i och ha mat så länge som möjligt i varandra. Man försöker verkligen försöka ha som strategi till det. Jag har ju odlat paprikaplanter i så många år. Och varje år blir jag ju besviken på att de inte blir så stora. Så därför jag... Ja, men jag har ju försökt övervintra. Men jag får ju alltid med mig bladlöss. Skadedjur kan vi säga. För att det är svårt att veta vilka sorter det är på de här plantorna. Och då dör de inomhus. Men i år kände jag liksom att... Kan jag starta riktigt tidigt och plocka de här blommorna så att de inte slutar växa utan bara blir liksom ett riktigt stort träd. Ett stort träd och fint träd. Jag liksom verkligen gödsla på ordentligt. Då kanske jag inte behöver lika många plantor. Nej. Jag är också pepp på att komma igång med det. Just för att det gick så otroligt bra för mig i år. Jag ska hoppa över chilin fullständigt. Det funkade ju inte för mig. Och sen upptäckte jag ju att spetspaprikorna jag odlade var det ju nästan ingen hållbarhet på. Jämfört med din favorit. Var det de där små? Eller? Nej, de, jag hade gula spetspaprikor, rätt långsott och röda. De blev, alltså, de blev dåliga både på Vad var det? De var ju fantastiska. Ja, och sen var det ju lite roligt. Det kommer jag aldrig kunna få igen. Men den korspollinerades ju. Med antingen paprikorna eller chilin. Så det skulle ju vara en lila liten smackpaprika. Och sen in i säsongen så börjar de bli orangegula på istället. Så det måste ha korspollinerats med någon av de andra i. Och de blev ju jättesöta. Alltså den lila var ju okej i år också. Men de här andra, helt fantastiska. Och den var ju jättebra. Alltså, de höll ju superlänge. Men ska odla lite chili igen för att få nej, jag vill testa och se om det var pap. För de stod ju närmast California Wonder. Och då kanske det var det röda och det lila som blev orange.
Jag vet inte. Ja. Jag tänker jag ska testa. För jag tror att jag ska köra bara på California Wonder och den här snackpaprikan i sådana fall. Mm. Och strunta i resten. Mm. För det blev jättebra. Och jag har aldrig fått så mycket paprika. Jag har aldrig kunnat... Alltså vi åt ju paprika som bordsfrukt liksom ett tag hemma. Nej, lyxigt. Ja, jättelyxigt. Men jag är sugen på någon fönstergurka med igen. Experimentera lite och se om jag inte kan få fram tidigt. Ja, men det gick ju fantastiskt bra för mig i år också. Mm. Just det att när jag tänkte att nu slänger jag ut dem, så tänkte jag, ja, men jag slänger ut dem i växthuset. Mm. Och så hade jag sånt flax med vädret så att de överlevde. Ja, just det, var en så det gick ju in, ja, och de gick in i varandra skördarna. Mm. Så jag hade gurka från mars i år och framåt. Mm. Det är ju sjukt, det är jättebra jobbat. Mm. Det har jag alltså, ja, men det kan jag bara vilja lyfta lite. Nu får inte fördjupa oss för det här, men det är lite spännande för att nu kan det ju verkligen börja löna sig och odla ju. Ja, med katastrofen som har varit i Spanien menar jag. Ja, men inte bara det, alltså det är ju, man kan nästan Nej, men nu känner jag det bara trillar ner på lätt här. Ja, men alltså bara det börjar bli så dyrt i affären så man kan nästan räkna hem lite hemma om man verkligen så. Ska vi briefa våra lyssnare i vad vi menar? Nej, men herregud. Ja, jag kände att det var en skräckblandad känsla där när du bara nämner det. Ja. Vi har redan nämnt det här med väderkatastrofer och kriser och beredskap. Hej, kom hjälp mig. Men om ni inte redan har tagit reda på det, hört om det, nyheter och sånt. Vädret som var i Spanien har ju slagit ut skördar och odlingar och alltihopa. Så att de har ju försörjt hela Europa med vissa grönsaker. Jag är inte tillräckligt påläst på det här. Men det innebär att dels kommer priserna sticka något otroligt på de här grejerna. Om det ens går att få tag på. Ja, men det då... får nog vara med på att det ekar tomt på vissa. Ja. Något, saker som man är van av, sorter man är van av att köpa kanske inte finns längre. Särskilt för det kommer från Spanien. Jag som tänkte att jag har ju vintertomater. Så jag var såhär, den är lite skrynklig. Jag slänger dem. Ja. Nej, jag kan inte ska göra det. Kan jag låta dem verkligen torka ut där istället? Ja, men nej, det är sjukt. Ja, det kan vara väldigt viktigt att tänka på. För det var väl främst Spanien som drabbades. Mm. Alltså, det var stora områden med växt. Alltså, jag tror det knappt går att förstå hur stora områden det är med växthus. Där kan 40% av Europas alltså kan det stämma sånt? För det är något jag minns 40. Ja, nej, och där vi snackar liksom typ gurka, tomat, alltså vi pratar basic grejerna som vi får. Men sen kanske det är vindruvor och sånt här också, det klarar man sig kanske utan, men det är verkligen basic grejerna som det gurka och tomat. Nej, det är inga skärkbrickor. Nej, men så att man verkligen är förberedd på det och att det är en orsak till att själv börja odla tidigt i år. Ja, men det behöver inte vara krig, det kan vara att det blir katastrofväder i andra länder som gör att de måste lägga fokusen på sin egna hemförsörjning än att försörja oss i vad heter Sverige som inte har någon egen hemberedskap. Ja, men då får vi väl avsluta för idag och så åker vi hem och plockar fram våra krukor och så gör alltihopa. Vi tänker på vad MSB vill förmedla här nu då, att vi ska odla för att vara förberedda när krisen kommer. Mm. För det kan ju vara en del av krisen här som kommer med tanke på grönsaksbristen. Mm. Och kan du då odla din egen gurka, paprika eller tomat i fönstret? Eller bara lite sallad. Så får du ditt grönt. Våga testa. Ja. Lär dig. Mm. Så vi säger tack för oss denna gången. Så tack hörs vi snart igen. Hej då! Tack för att ni lyssnar på Självhushållningssystrar. Vi finns där poddar finns. Gillar ni det ni hör så betygsätt oss gärna. Kommentera, dela och glöm inte att ställa frågor. Självhushållningssystrar finns på Instagram och på Facebook där vi har en grupp där ni kan följa
vad vi lägger upp för lite innehåll när vi arbetar i våra trädgårdar och på våra familjeodling.